varför är det så hårt? För gatan den är hård, min vän och min broder han kör. Han skjuter ju hål, hon får aldrig se sin son igen. Jag har gjort ingenting med att fan, ni gick tjena, kommer ni ihåg mig? Vad heter du? Abdullah Shakur. Ja, det är du. Nå, tjena. Tjena, tjena. Vad heter han? Magnus och... Han klickar mig bara. Vill du ringa han? Jag heter Abdullah Hassan Harmir. Vill du det? Nej, men skit i. Kan ni göra nu då? Jag vet inte. Han också, Mas. Måste dra oss snart. Ja. Han springer. Okej, jag taggar här då. Om du åker ut och så åker du vänster och sen så vänster igen så står han vid att hundra. Vad händer? Okej, hejdå. Ja, han springer här. Här är Bengt. Vem fuck no? Där är Bengt. Ta han. 2, 3. Jag sitter här. Sick. Hörru, vi tar han till vårt speciella ställe. Visa mig. Ja, men du vet vårt speciella ställe. Ja, okej. Hallå. Andra på krossen verkar få löfte. Ja. Okej. Okay. Ska ni? Va? Ja. Oh. Ska ni? Jag pratar med Carl. Var ska vi ta en? Nej, jag vet inte vart du åker. Men hallå du, nej. Kör till speciella stället. Vänd om. Vattnet. Hallå. Det är väl ditåt. Vänta. Vi ringer upp sen, hej. Inte det här nere. Vem då? Vem åker efter? Nej, det är ju fan där nere. Det är där nere. Skitsamma. Ja. Vi åker mot, jag kan skicka GPS, men kör mot ungefär Sandy. Mot vägen, ja, hej. Nej. Men det är så jävla knasigt där nere. Mo. Ja. Vi hade inget bättre läge, vi var tvungna att ta han där alltså. Ja. Snackar de? Ser man så luffa som håll käften! Dagar, håll käften, sa jag! Men håll käften, sa jag! Ja, käften. Ska jag fucking... Jävla... Ska jag har en kula i benet eller? Fucking stampa på dina fucking bollar, är det det du vill eller? Ska jag fucking kastrera dig eller? Ja, vi gör det, vi fucking kastrerar honom eller? Vänta. Ja. Ja, hallå. Jag skickar GPS, hej. Ja. Men du får bara håll koll, hej. Ja, hej. Okej. Börja gå. Gå dit. Vänta lite, jag ska ta en spänn. Vänta. Okej, stanna. Så, håll upp dina händer. Oj, jag knogar med trevligt.
Tackar. Tack så hemskt mycket för donationen. Redinilla, titta. Vad har du för kontakt med Dizzy och... Jag såg någon här i någon bil. Nils. I närheten eller? Ja, jag vet inte vem det är. Men fuck, tror du leker inte smart? Men det finns, jag känner men han är inte efter mig, han har skitslö bilen och snott den. Okej, Nils som älskar grönt, förstår du vad jag menar då? Men, Hammarby Nils? Ja, han är inte efter mig. Exakt. Ja, han. Jag skickar GPS. Vi brukar lika bäst tillsammans. Nej. Mer, varför känner du Dizzy? Vad har du med Dizzy att göra? Vadå Dizzy? Dizzy grönt. Vadå Dizzy grönt? Ni går med jävla fula, alltså, jävla, inte jävla, smart. Fula fittväst hela jävla tiden och fittbyxor. Vad fan gaggar ni om? Det gröna fucking gänget, lek inte smart. Nu är jag helt borta, jag fattar ingenting. Håll köften. Okej, vad fan har du knogen för om du inte har i de här kretsarna att göra? Ja, vad ska vi göra? Ska vi pissa på honom eller? Ska vi pissa på honom? Ja. Vad tycker ni? Lägg den ner. Lägg den ner. Lägg den ner. Nej, pissa på honom, pissa på honom. Pissa på honom. Ew, fuck, ew. Ligg fucking ner, ligg ner. Han ville dö, eller? Välbehövligt, välbehövligt. Okej, han måste... Så, vill du prata nu, eller? Jag fattar inte, mannen. Okej, grabbar, backa. Vänta, jag ska bara ta omslutade kläder. Nike-skor. Så, vill du snacka? Jag fattar inte vad du menar. Helt men vadå fattar inte? Vad är det som är svårt att fatta? Ja, jag får inte på mig byxor. Okej, för Dizzy, mannen. Han är en fucking tunt som sätter dit folk. Vet du vad han gjorde för någon dag sedan? Han satt fucking dit med mannen för misshandel. Okej, prata. Fortsätt prata. Mm. Fortsätt prata. Han är en fucking oring. Jag ska skjuta honom i huvudet. Och vem är Nils? Nils? En grabb jag riktigt bärs med, typ. Okej. Okay. Vad fan vet jag om honom? Du backade dem när vi frågade vems bil det var, förstår du? Va? Om vad? Vi frågade vem Dizzys bil, eller vems bil det var. Och så frågade du varför. Och höll på att leka uppkäftig. Vad snackar du om? Här, kolla mig i ansiktet nu. Jag börjar bli trött på dig. Du får en chans till. En chans till. Annars så knäpper vi inte vad du menar. Ett par kulor i... Vad är din relation till Nils? Jag håller på att gå honom med fucking... Ni alla går Nils, med jävla jag har sagt kläder. Att du kan bäsch med honom. Okej, okay, vart håller han hus? På fotbollmatch. Vart håller han hus? Vid bergen, lite upp till vänster, någon lägenhet där. Vi brukar chilla där, vi kollar Hammarby match. Okej, vid bergen har han en lägenhet. Jaja. Okej. Okay. Alltså jag är helt ärlig nu, ni kan åka dit och kolla. Jag ser ju alla där på bergen alltså. Det är inte ofta man ser honom där, så det känns ju lite konstigt. Ja, men jag lovar, svär. Bempa. Ja. Jag tror inte vi får någon mer. Do the honors. Okej. Okay. Gå och ställ dig ner, fuck, i vattnet. Gå ner. Gå ner i vattnet. Käften, man. Gå ner i vattnet. Själv, din fitta. Käften, man. Ja. Fucking dräng, jag ska då stryk, eller? Kom då. Gå ner i vattnet. Ställ dig, fuck, i vattnet. Vänta lite, vänta lite. Jag kan inte gå dit, ta mig bunt, jag kan inte gå dit, alltså det är... Håll käften. Jävla dräng, mannen, bär inte mig. Låt mig vara, mannen. Ja, sådär. Jävla... Vänta, låt mig skjuta han i benet först. Sen så får du göra det honors. Nej, jag ska bara knäppa han i benet. Goda, mannen. Avrätta han. Gidra aldrig med oss igen. Kom igen då. Han är där. Hej, hej, hej. Hallå, hallå, hallå.
nästan så att han skulle döda oss. Byta bil kanske också. Ja. Jag har fan inga pixor. Hallå, Hassan är fucking efter oss nu. Låt han. Vad ska jag göra? Jag måste ju plocka honom. Han sover jag vet hur bänkt. Jag känner. Ja. Aj. Swishar du alla? Vad säger du? Ja, hälften till mig och hälften till han då. Och käften. Det är alltid Mohammed då. Ja, alltid. Nej, men jag ska ha lite också. Nej, Carl, du får din lön när det är dags, jävla idiot. Ah, Carl. Jävla hund. Okej, vad sa vi? 300. Vad har ni gått med på här? Alltså jag tänker vi kör som vi kör innan, så när jag hämtade av det innan. 300 för 100 vita. Ja, vi kör på det. Eller? Ja, men vi tog väl, ja. Fast det var lite grönt med också, då är därför vi betalar mer. Ja. Vad var din sko? Du ska väl ha allt. Du ska väl ha 100 kokain nu. Och sen så ska du ha allt vårt cannabis, va? Eller? Ja, vänta, jag måste bara kolla det. 300, 1, 2. Så. Vänta. Jo. Har du ut din enda? Ja, men exakt. Jag kan ta er cannabis också, men jag vill bara bli av med det här. Sen har jag väl lite att tvätta. Ja, men jag har... Eller vi kanske ska hämta mer då. Ja, men inte nu. Men det, har någon annan som du... Va? Har någon annan som du köper? Köper vad då? Alltså, han hade ju ingen annan som Nej. Alltså jag sa det till han, till Carl, för han lekte sig jävla ball. Jaha. Eller hur, Carl? Det är så när man bryter ryggen. Ja. Men Carl sa också att du skulle gå till polisen. Jag fick en jävla nervskada och skit också, men det har fixat sig nu. Ja, det sa han. Carl. Vad har jag sagt för något? Vad fan har du sagt? Vad har jag sagt? Jag går till polisen. Vad ska du säga till polisen? Lilla råtta. Vad har jag gjort? Carl, du sa att han skulle gå till polisen. Nej, jag ska inte, men vad fan. Han kan inte hålla på och se sina grejer. Han sa till mig, han bara, 300 någonting. Så jag bara, nej, vi kör 300. Det är väl det jag har kört. Så han bara, jag bara, skit i, jag vill prata med din chef. Och vem är din boss här? Det är Mohammed just nu. Exakt. Ja, det är det? Nej. Ah, oh, wow. Jag vet inte om du inte kan lita på mig, men han sa 300. Jag har allt på sms. Jo, Bempe, jag litar dig, men det var han där och kan hålla på lite stryk sen, kan jag se. Ja, nej, men som sagt, vi fortsätter så här så kommer vi ha det bra. Jag vet inte vad han snackar om, men... Ja, nej, jag trodde det var någon helt jävla annan.